Bränn på det som fan, mannen. Kolla, där kör den jävla punkkulan, mannen. Han kan inte köra. Han tror. Ta pallen, ditt stolpskott. Nej. Ta pallen. Kolla här, mannen, han ska sticka in den. Mischa, han har ingen prickkänsla. Nu är den snart inne helt. Lite till. Nu är den inne. Ut och in. Kör din jävel. Kör den, mannen. Thomas. Så snett det blir. Kolla Sickes nerrynkade. Du vet att den går att skjuta ut. Så. Kom igen du. Säkert jävla minne du har. Du kan ju filma en hel timme. Mer än så. Säkert. Som högst ska jag bara ta 10 minuter. Eller jag vet inte hur mycket jag kan ta på min. Jag ska sätta i minneskort också. Thomas, visa ditt tjocka huvud. Och där small det. Jag välte också den innan.